Ja, det är så beträffande Tranås att det har ju vuxit upp relativt snabbt ifrån mitten av 1800-talet räknar man med att det fanns inte särskilt många hus utefter den vägen som senare blev Storgata. Somliga hus som stod flyttades så småningom ifrån gatan eller rivs bort. Och det bestämdes ju ganska tidigt att de skulle försöka behålla hela Storgatan i förlängning, och det känner väl de flesta till att så blev fallet. Det var på gång vid ett tillfälle att det höll på att bli en annan ordning än vad plockare Johansson med flera hade önskat sig. Och det var det att efter orkanen uppe i Traneryd så hade Axel Andersson, som startade Tranås vattenkuranstalt, köpt virke och sågat upp och lagt framför nuvarande eller förutvarande bosättningens fastigheter. Och där framme, för det var inte byggt då bosättningsfastighet där det skulle byggas där, och hade börjat på byggnaden, men då var det ett par, tre och kanske flera Tranåsbor som påpekade detta och lyckades stoppa byggnationen av denna byggnad vid Storgatan. Byggnaden drogs ner till sitt nuvarande läge. Det är numera, det förut Tranåsposten ett tag hade sin redaktion, och det är ju andra firmer där idag. Men tack vare det och många, mycket annan framsynthet, men det, jag kan ju komma då tillbaka till Storgatan 44. När jag startade 1946 på hösten, då fanns Bergs gården kvar med sitt staket och sin grind. Haglund hade också staketet kvar ute mot gatan, så det var inte utjämnat till den breda trottoaren. Så första skylten jag hade, att jag hade startat Pelps ateljé, den hängde på fastspikat på ett grönt staket som sedermera rivs bort och hela trottoaren gjordes i ordning. Men då hade jag kommit ut till Storgatan med min ateljé. Men jag började in på gården, det hade varit bageri där förut, och förmodligen Karlstens bageri. Och det var en liten lokal, men det fanns ju det nödvändigaste. Jag ville börja i liten skala. Jag har aldrig strävat efter att ha en stor firma, men jag ville ha en firma där jag kunde få göra de grejer som jag liksom tyckte jag ville göra, samtidigt förkovra mig som detaljist och få träffa kunderna och sköta allt detta. Så jag startade 46 in på gården, fick hyra det där av Haglund. Det var ju ett väldigt gott samförstånd med den Haglundska familjen. Då var Alma och Robert Haglund drev firman. Och då hade inte Bertil hunnit tillbaka eller kommit hem från Stockholm. Och skulle återkomma om det senare. Jag var där inne mot gården och det började bli väldigt trångt. Men jag hade folk och det var många som hittade till mig där in på gården, så jag var kvar där till 1955. Då övertog jag fru Lydia Stilles affärsdel, det halva nedre våningen på huset. Så att jag kom ut i Storgatan och fick mitt första skyltfönster där. Och det gick snabbt och etablera sig där uppe, och Robert och de hjälpte till, och då hade Bertil kommit tillbaka från Stockholm och övertagit Haglunds firma 55. Så Bertil och Eva Haglund var ju väldigt hjälpsamma när jag startade. Hjälpte mig med inredningen och organisationen och det jag skulle ha. Och jag fick också hjälp av Olle Remmare, ritade en del till lokalen åt mig också. Så att det blev snyggt och fint och rörelsen gick bra. Och jag utökade så småningom denna, så jag fick hela nedre våningen. Men jag ska bara snabbt gå tillbaka och säga att de som var före mig, som jag minns, det var Möss Jonsson när jag var barn. Och Möss Jonsson tillverkade mössor och hattar, och han tog emot beställningar. Man kunde gå till honom om sömmerskan hade sytt en som i ett fall en rockar åt min äldste bror och mig
Och det var bitar över av tyget, så det skulle räcka till mössor åt oss båda. Jag grunnade på det, varför skulle vi ha mössor i samma färg och i samma tyg alltså. Men han gjorde mössor åt oss. Och det var någon gång på 20-talet, sent 20-tal redan. Och då var det möss Jonsson. Sen kom Lövgren in längre fram, symaskinslögen som vi sa. Han bodde rätt tag, det kommer jag ihåg. Och sen kom Lydia Stille och hon hade konsthantverk och hon gjorde väldigt trevliga saker, målningar och hade också försäljning av hemslöjdsföremål. Och när hon var gammal och slutade, då var det lagom att jag fick den lokalen som jag nämnde för. På så sätt så kom jag ut i Storgatan. Och sen då när jag fick ned i lokalen, då hade Dagmar Hallenbergs efterträdare, för Dagmar Hallenberg hade lokalen först på den sidan, det nordvästra hörnet av Storgatan 44, Utmagatan. Det var ju en stor skylt som, när jag övertog fick jag plocka bort dem med bokstäverna, och damfrisering stod det på hela fönstret. Och sen gjorde jag det till mitt eget skyltfönster. Det är det rummet som dit Herman Norman flyttade ifrån Storgatan någonstans snitt över mellan, någonstans kring Hylands hörna. Du känner ju till det bättre än jag. Därifrån kom han, det var 1897. Då var Aram född, han föddes 95. Men han, Aram, Sigrid och Herman, alltså pappan, de flyttade in på andra våningen i Haglunds hus 44. Då på den tiden ägde Haglund huset. Men innan i äldre tid, om man kan hoppa tillbaka lite, så det enda jag känner till om huset som jag tror jag kan stå för, det är det att 1874 står det på räcket vid entrén ifrån Storgatan. Det står i järn, som säger, det är inte gjutet utan det är hopsatt utav järn. Och det står 1874. Det var ju väl då järnvägen började byggas. Jag tror den invigdes det året också. Det är en biten förbi här. Så att det är dokumenterat, men frågan är om huset är av äldre datum än så. Men där var, som jag har hört, en dam som kallades för Oxelmosstava, eller Oxlamosastava, som de var nödvändigtvis var tvungna att säga på transmål också, de äldre. Men vem hon var, det är jag inte så säker på. Jag talade med Robert Haglund om det några ibland, men jag kommer inte riktigt ihåg, så jag är inte säker på det. Men på den tiden då gick ju staketen mellan 46an och 44an. Men det stod gamla äppelträd, päronträd framförallt, gamla. Så det tyder ju på, de var då redan 46 övervuxet så långt så att de hade haft sett sina bästa dagar för mycket länge sedan. De tog sig senare bort, men det tyder ju på att huset kan vara gammalt. Men detta är... Norman fick ju inte mer än, han fick väl lite omkring 10 år hos Haglund, jag tror bara det blir 9 år. Han dog ju 1906. Men han fick sitt stora genombrott när han bodde på Storgatan 44. Och det tycker jag är väldigt roligt att läsa om och ta reda på. Vad jag har kommit fram till det är det att han höll ju på med sin molnskuggor över Svartån och han kämpade med den där och han fick, det har jag hört genom en äldre person som har talat om för mig, den där skarven på duken. Den skarvades upp till för att han ville utöka molnbeståndet ovanför i själva tavlan, han på många år. Men då målade han den ifrån fönstret eller upp i trappuppgången på Storgatan 44 i sydvästra hörnet, alltså ner emot ån.
Han tänkte bort övriga bebyggelse men började då över vattnet. Och den skickades till Stockholm på en utställning. Och den såldes till Nationalmuseum. 1895 så var det en utställning i Stockholm. En konstutställning där Norman och alla storheter på den tiden var med. Och han fick sälja månskuggor till Nationalmuseum. Och han var ju väldigt både stolt och glad över detta. Och summan var ansenlig i vår tids pengar. Jag vågar inte säga summan, men det har rört sig om i visst fall om 1000 kronor, i 1000 kronor, eller summan i 1000-kronorsklassen. Och det var ju fantastiskt mycket pengar på den tiden. Så man har hört emellanåt att Norman har haft så relativt svårt ekonomiskt, och det här måste ju ha varit ett väldigt lyft för honom rent ekonomiskt. Och det finns ju brevväxling mellan honom och speciellt en konstnärskamrat som han hade, som de brevväxlade, och han var ju mycket glad för detta. Senare så fick han sälja till Thielska galleriet, till Thiel, och det var en tavla som man fick 1000 kronor för. Nordström skrev till honom och gratulerade, och Norman var ju väldigt glad. Och då hade vi kommit fram ganska långt i tiden. Så att det var då han orkade inte måla så mycket, men han fick in en annan fullträff långt fram i tiden. Han är ju representerad på våra museer, och jag ska inte fördjupa mig allt för mycket i Norman och försöka på det viset ta några poäng. Det är inte alls min mening, men jag tyckte det var roligt att kunna få klarlagt, för jag hörde ju Haglund pratade med mig många gånger just om Norman och så, och jag var ju så ung på den tiden, alltså mycket att göra jämt, så jag hann aldrig fördjupa mig i det så mycket, men det var skojigt att kunna få klarlägga detta om Storgatan 44. Sen var det ju grannar ovanpå, och det var grannar i våning upp till. Gott förhållande, trevligt att bo i gården. Jag hade en egen krusbärsbuske, för det följde en krusbärsbuske till varje våning. Det var en gammal sed från den tiden som de hade. Det var ju väldigt trevligt. Och så bodde en gammal verkmästare från Lundberg som hette Anton Langgren. De var sträng och skicklig och herre. Han var verkmästare på Lundbergs pälsvaror. Pälsvaror som tillverkade päls på pälsavdelningen. Och han var väldigt trevlig med att göra. Han tyckte det var väldigt skojigt just att jag hade päls. Han kom med små utklipp ibland och vi diskuterade och vi hade en hel del. Jag stod ju på kvällarna ganska ofta. Han hade sitt sovrum ovanför. Så jag sa det att, stör jag dig? Du stör mig inte, sa han. Du får arbeta hur länge du vill för min skull, sa han. För att dels hör jag inte så bra, sa han, och jag vet precis hur det är när det finns mycket arbete. Så att jag hade tur på det viset. Det var så, atmosfären var bättre, men du ska förstå det, att detta var, det kriget var slut. Alla människor var optimister. Det fanns massor att göra inom pälsbranschen. Avundsjukan, eller inte avundsjuka, men konkurrensen var inte så stark så det skapade större svårigheter. Utan jag kom igång snabbt och alla ville ha grejer gjorda. På lön som det hette då, lönarbete. Men jag sysslade väldigt lite, men jag började väldigt, på en gång att göra mina egna saker och utveckla på det sättet. Sen var det ju iväg pälstiden. Och då har jag tagit med mig några bilder som jag ska be att få visa dig, som du kan redigera bäst du vill sen framöver. Men det är på den tiden då skulle vi, Uggla tog mycket bilder åt pälsfolket. Och det gällde att vara med och göra saker som man visste på visningar som slog, som kom med. Och det lyckades man med ibland, och jag var inte ensam. Det var kollegorna i övrigt i Tranås också, Vigén och sen Gunnar Eklind och många andra. Men det här är några av sakerna. Det
På den tiden så var det inte fult att syssla med päls. Det har ju blivit annorlunda det här med olika åsikter om hur man behandlar skinn och hudar och sånt ifrån djur. Men på den tiden var det inte det något problem. Du kan ju fortsätta och ta dem sedan. Men det är bra att du visar dem för mig. Ja, är det bra så här? Ja, jag tycker det är fint att du visar dem. Ja, kan det, får du in dem i kameran så? Ja, men det får jag. Och sen får du ändå dit dem efteråt. Ja. Jag kör ner dit sedan. Ja, ja då ska jag passa på att säga att det var ju inte bara det att det var arbete jämt, utan det var saker och ting som hände som var uppmuntrande många gånger. Jag fick ett SAS skickade ut när de skulle flyga över Nordpolen första gången till Japan. Med sin flyglinje så skickade de ut skyltmaterial till firmor. Och jag fick det också. Och då skulle vi skylta på ett sätt som framhöll SAS och så våra egna arbeten eller vad man nu sålde eller tillverkade. Jag gjorde en mörkblå bakgrund och på fram sen hade jag viträvar i ett sånt som en japansk sån här solfjäder. En solfjäder. Associationen till det var associationen till snö och vinter, det är snödropparna ifrån trädgården hemma. Och här ligger då, har jag lagt en karta över Ishavet och Nordpolen. Och här har jag hermelin som är vackrast på vintern. Och en mörkblå mullvad som hade varit nedgrävd naturligtvis under sin period. Men när skinnet kom till användning och det blev en jacka, så då var den färgad blå. Det är kompositionen. Och då fick jag en vänlig hälsning från SAS. Det fick nog alla för att jag hade deltagit. Det skulle vara något pris det här, vilket jag inte är så säker på. Det var väl ett tack, så märkvärdigt var det väl inte, men det var trevligt och det var ganska, jag var nöjd med det själv, får man ju vara ibland. Och sen ledde det oss så småningom ut i världen. Vi hade ju ambitioner och många av oss hade möjlighet att fara ut på mässor ute i Europa. Det var i Milano. Det var Paris och det var Frankfurt am Main. Och för egen del, nu talar jag bara för egen del, så valde jag att variera det olika år. Och då var vi ute tillsammans med min fru och jag och vi for igenom Europa på de här platserna. Sen, samtidigt så tog jag lite semester själv och det var en väldigt trevlig tid. Och beträffande i Paris så hade de den seden att borgmästaren i Paris tog emot pälsfolk, det var från hela världen, pälsfolk. Och utan någon anledning som jag inte så klar över, så fick vi reda på det där, några stycken svenskar. Så att vi får dit till rådhuset i Paris och det tar borgmästaren emot. Vi var väl, vad ska jag uppskatta det till, ett 50-tal. Det var ju internationell pälsfolk. Det var flera från Ryssland och tyskarna och man ju en del svenskar här, amerikaner. Sådana är saker när man tänker efteråt på den lilla rörelse jag hade, så det gällde att vara med och se hur det var ute kring också. Det är klart att hade jag väl inte bara en viss utan jag tror jag hade stor nytta av det. Det var meningen i alla fall. Och sen när man hittar pälsverk i en amerikansk tidning på Kennedys tid var det för årtalet, om jag nu jag har inte det rätta årtalet. Jag har inte med mig den tidningen där det fanns med. Men hela detta, det var en päls ifrån mig, ifrån Tranås, Sweden, och så en ifrån Bergström i Stockholm. Och de hade varit i en mycket stor damtidning. Var de inne, de här bilderna. Jag vet inte om det, jag har inte skickat bilder. De kommer ju genom bildbyråer och säljs vidare. Men jag är ju tacksam för reklamen. Så där har det varit. Det har varit trevligt många gånger. Och 1900... jag kan väl säga det också, att jag hade ju underbara medarbetare. Jag hade alltid tur när
eller förmågan att få duktigt folk till mig på alla sätt. Så att det är klart att vi hade ju hjälp. Jag hade ju väldigt god hjälp och jag kunde lita på dem allt. Jag kunde vara borta och det, de kunde sköta om det. Jag ska inte namna någon här för att det blir så många och sen tar jag säga allesammans. Men vi var fem stycken som arbetade och vi hade alltid fullt upp. Det var inte en dag då vi inte hade någonting att göra. Ett problemet var på den tiden då att kunna hålla ett ganska stort lager och så kunna serva och reparera det som, och det var mycket. Men tack och lov, det var en fin tid, men 1979 så då var jag ganska sliten och det kändes som rätt att gå, så att jag fyllde 60 då. Så då hade jag en avveckling, jag sålde firman och hade kvar lite den gamla lokalen så jag kunde hjälpa till lite grann och sen liksom trappa ner. Men det blev en väldigt kort period, för jag hade lite annat som jag tyckte var roligt att göra i livet och det har jag hållit på med också. Var fick du din första utbildning? Min första utbildning fick jag egentligen hos Wilhelm Wigéns. Wilhelm Wigén skulle ha en springpojke och jag var ju grabb då och jag fortsatte inte någon skolutbildning, utan jag gick på aftonskolor och sånt där på kvällarna. Det var kurser och det var grejer. Så jag tänkte jag ville det och jag fick platsen där hos Wigéns. Det var ju mycket päls, han sålde ju pälsar och mössor och hattar och jag lärde mig skinn, alla sorters skinn som de hade, var det hur det användes och var det kom ifrån. Jag tyckte det var väldigt roligt, så att jag blev insatt i det. Någon liten krag och sånt gjorde man, det gjorde de också, fast Wigén hade inte själv kvar någon egen tillverkning just då, men han tog upp det ganska snart senare när det blev. Men mycket tog jag ju från broder Oskar, som han sa, där uppe. Nu om du vill lyssna, har du tid att fortsätta? Jag vill gärna lyssna. Ja. Då det, vad jag har kommit fram till, så måste det här härleda sig via fång som mussmakaren som kom från Sätälla-hållet eller från Säbesåker någonstans in till Tranås. Han är släkt till Färgfångs alltså. Mm. Och det blev ett ingifte med en av Wigéns, den äldsta pojken heter Carl Wigén. Alltså Wigénpojkarna som kom ifrån Ingatorp, säger jag, men man hade, det var en annan socken också, men samlingsnamnet är Ingatorp för min del. Och de kom ju tidigt till Tranås, men det är speciellt. Men jag säger, därifrån tog han sin päls. Men sen startade han eget. Den tiden så var det en föreståndarinna i affären, som det hette då. Hon hette Sussi Atley, senare Eklind. Men när jag sitter och tittar ibland och hör på TV och när jag hör så och de säger att vilken underbar människa, skådespelarna pratar om varandra. Ibland tänker man, kan det ha varit så? Men om jag nu säger det att det var det, så var det så. För på något sätt så stämde allting. Jag kom i den ålder då jag var väl, ganska lätthanterlig och väldigt nyfiken. Och jag lärde mig väldigt mycket. Hon var ju kolossalt duktig och affären gick ju strålande. Men hon blev senare sjuk i astma och kunde inte orka med så mycket. Utan hon var med sin make sen, Sven Gunnar. Och det är liksom en annan historia, men just det där med den där kopplingen finns ju. Då var det en kompis, Torsten Eriksson, som var Boström då. Och Boström hade ont om folk och Torsten hade fått i uppdrag att skaffa. Och han övertalade mig direkt. Så mycket behöver han inte övertala mig, men i samförstånd så kunde jag utan att på något sätt ifrån Wigéns, för att det gick väl att få tag i någon som kunde ersätta mig. Det på den tiden var det ju inte någon tillverkning jag höll på med. Jag kom till Boström, så då utvecklade jag, tyckte jag ju att jag utvecklades ganska snabbt och fick uppdrag, och det berörde ju Anders Göransson i talades vid. Så att det blev hos Boström under Anders Göransson.
han var verkmästare och det var en härlig stämning på den där firman, för att jag har inte så stor erfarenhet av många. Jag har inte varit på så många ställen. Men det var det på den tiden, men sen ville jag till Stockholm och få praktik. Så att jag for till Stockholm 45 och jobbade hos Ivan Pettersson. Han kom ju via Tranås upp till Stockholm. Ivan Pettersson var ju dåtidens absolut största firma, dit ville alla komma. Och jag kom in och fick arbeta där och fick ju många fina grejer och handskas med. Och det var ju många kändisar, som det hette på den tiden. Och det är klart, den dagen jag fick i uppdrag att bräma med pastellmink en kappa som Rosita Serrano, sångerskan, ägde. Och var ju stor på den tiden. Du får nog förklara vad bräma är. Ja visst, bräm det kallas det som man sätter på. Man har ett bräm kring ärmen och bräma i kanterna, ett bräm, ett brätte alltså. I ytterkanterna på den här kappan och upp emot kring halsen, ungefär en bredd på en 10 cm, så gjorde vi en kant av pastellmink runt hela kappan. Den där kappan hade vi alla på hela verkstaden ett kolossalt intresse för. Om vi har tid att ta upp det här nu, men du får plocka det du vill. Den kappan var så unik, för den var inte gjord i Sverige. Förmodligen var den gjord. Hon var chilenska. Mm. Och den var gjord i ett enda vävt tygstycke, fast värma på den. Och vi tecknade av den, för vi hade ju grabbar där som också sedan dess har blivit kända som egna företagare. Och vi gick på Tillskärakademin på kvällarna, ett gäng utav, jag träffade många utav de här som blev väldigt stora inom fältbranschen sen där uppe. Men det var spännande att göra det jobbet, och jag såg henne inte, jag träffade henne inte, jag provade inte, för det var en enda provare, han hade hand om allting det som gjordes på verkstad. Men hälsningar fick jag, det kommer jag ihåg. Och så var det andra saker, jag ska inte gå in på det, men sen då, ja, när jag var Sivan Pettersson, då kom freden. Det var den 7 maj 1945, jag tror att vi säger den 7. Då började det att höras ljud på gatan och bilarna, och det hurrades. Och då kom en, och det här är ganska underligt, i en bil så sa de, titta, det är skådespelaren Falk, vad var den hette i förnamn? Lauritz Falk med sin hustru Vibeke Falk satt uppe på bilkanten. Det hade fällt ner suffletten på bilen och hade, jag tror att han hade en norsk flagga också. För att han hade en anknytning till Norge. Men i alla fall, om vi bortser från det, sen började det dra ihop sig. Så när jag skulle hem på kvällen, så var jag mitt i arbetet på slutet. Det var inte så sent, det var ljust på majkvällen. Hela den dagen, och det var mycket svårt att ta sig fram. Och det höll på i 3 dagar, jag bodde i Klara. Men efter 3 dagar var det hela något så det, och sen började en oerhörd fri känsla. Folk kände att det var fred igen. Så att den där, men sedan flyttade jag hem till Tranås igen, och de här tankarna och strategiskt förbereddes ju, så 46 var jag igång. Om jag nu ska fråga dig också här, du har sysslat nu med en hel del skinn. Ja. Har du något favoritskinn att jobba med och få fram fina pälsar? Ja, på sätt och vis hade jag det. För att det fanns ju persian. Och bergsvans, det för tidigt födda lammet och sådana saker. Det var på något sätt, det var väldigt variationsrikt. Men persianen kunde vara ganska tung om den var för tjock i lädret. Det var lite knepigt, men det hade ju sina fördelar. Jag såg det nog ur praktisk synpunkt också. För att det gick alltid att laga, det gick alltid lätt att ändra.
Och de var populära, men så kom den bruna. Och först kom den bruna, då färgade de, de mörka, blekt och färgade. Det var en katastrof. De höll inte. Hårerna var dödade så att säga. Så att de stod inte emot. Utan de slits ganska lätt. Och det fick jag erfara en gång. Det var inte bra, men rätt snart så hade de odlat fram en brun persian. Och då var jag tidigt ute med den. Det hände, ja jag kan säga det. Det var faktiskt jag hade en gammal yrkesman som alltid cyklade fram till mitt fönster. Jag vet vem han var, men jag har aldrig pratat med honom. Men han eller har varit en väldigt duktig yrkesman, men han var ganska ensam. Och han var väldigt intresserad av sin bransch långt in. Och han sa till mig, jag kör väl ut huvudet, att nu skojar du allt vink, vi sa han, det finns väl ingen brun persian. Naturell, för jag hade skrivit det. Jo, sa jag, nu har vi den ändå. Och sen kom det ju mer och mer. Och jag tyckte om den, men det var som de säger, jag säger som skådespelarna alltid säger, det är alltid den tavlan eller den rollen man har spelat då sista gången. Men det är det inte, det fanns ju skinn som var väldigt svåra och som aldrig höll. Och det var ju Breitschwanz som var något kolossalt ömtåligt och svårt att arbeta med. Och sömmarna syntes väldigt väl. Och när vi är inne på detta så kan jag säga det att jag hade chinchilla. Jag köpte chinchilla och hade hem från Frankfurt. Talar du om också vad chinchilla är? Chinchilla, det kommer ifrån Anden, där liksom jordbär och potatisen. Det kommer ifrån Anden, det är ett höglandsdjur. Det befinner sig på höga höjder i Anderna och har utvecklat en päls som är fantastiskt tät för att kunna överleva. Och sen hade vi chinchilla-kanin. Det var kaninen som hade ett liknande, man hade inte med varandra att göra, i varje fall inte med den släktrelationen jag kan få fram. Men de odlades i Sverige till och med. En man i Tranås hade en del chinchilla. Men de här de var säkert odlade i Tyskland, de jag hade hem. Men det var ultralätt. Jag hade dem i den här portföljen som jag har idag. Mm. Och de tog ingen plats alls. Jag räckte till en jacka som jag har här. Och jag har den faktiskt med på en av bilderna. Jag ska ta och titta här om du kan få se den. Jag har den tillgänglig snabbt. Det var ingen artikel man sysslade med varje dag. Men däremot så bisan och minken, det var ju härliga skinn. Man kunde göra mycket vackert av. Och det är klart att jag ser tydligen inte den här, men du får väl se hur du ska ordna upp det. Jag tänkte att vi skulle få se chinchillan. Fick jag inte med mig den ändå, det brukar vara så. Man letar efter saker. Du vet hur ordet. Så är det, man letar man så. Ja, det är väl vad jag kan säga om det här. Vi ska ju ta 46, men den ska vi ta ifrån början ganska snabbt då. Mm. Storgata 46. Det var så Haglunds släkten, du kanske kan få den av mig. Avskrivet så kan, eller vill jag ska ta den? Du kan ta den. Jag kan ta den mycket snabbt. Haglunds, du är väl den som kan som det. Ja, vi ska höra om det stämmer nu då. Ja, han kom ju från Sävedal. Han var häradssadelmakare. Den första här. Han som kom till Tranås med sin familj. Och han hade... Ja, du kan ju stänga av kameran till övrigt. Ja, det är år så klipper jag sen. Ja. Inte rädd om filmen. Han kallas häradssadelmakare Per Gustav Haglund. Och hans hustru, vad jag har hört, var akuskörska eller barnmorska som det hette. De bodde i Sävedal kyrkby enligt uppgifter. Och de kom dit på 50-talet till Sävedal. Och han lär ha gått bort 1892. Men de flyttade till Tranås tidigare. De flyttade till Haglund 1800 eller till Haglund flyttade till Tranås 1892.
har jag en uppgift av här. Nu kan de här uppgifterna vara lite känsliga, men någonting i den stilen var det. Man hade en son som hette Hugo. Det är lika bra att jag läser ur mina anteckningar här. Han hette Hugo Haglund, en av sönerna. Hur många barn Per Gustav Haglund hade, det vet jag inte. Men han dog i Tranås 1892. Då hade han förmodligen redan under sin livstid inköpt Storgatan 46. Det var inte så mycket bebyggelse på den norra delen av Tranås på den tiden. Och Hugo Haglund, han är född 1800. Han flyttade in 1872. Eller 70 flyttade Hugo med sin familj in. Så 70 hade Haglund. Han dog 92, men han flyttade in 70. Denna Per Gustav Haglund. Och sonen Hugo flyttade med. Hugo Haglund dog 1931. Och då hade han ju son, då övertog han ju rörelsen efter hand, så han var ganska insatt i den när fadern gick bort. Han började redan under sin fars tid att överta firman. Och han hade en son bland annat då, som hette Robert Haglund. Och 1931 gick Hugo bort. Och då övertog Robert firman och drev den tills Bertil Haglund återkom från Stockholm. Han hade varit i Stockholm på NK och var chef för tapetseriavdelningen, eller tapetseraravdelningen. Tapetseri, det är ju någonting annat. Men han sysslar mycket med vävnader och med ridåer och med många olika saker som Haglund sysslade med här också. Så att han var med när han gjorde en av de stora ridåerna i Stockholm. Han talade med mig om det en gång. Och jag gjorde då inga noteringar, men jag vet han sa att de här skulle ha en ridå, och då var det någon stor film som hade gått, som hade haft en rasande flott ridå. Som då de här arkitekterna då, och de tyckte att den ville ha någon liknande. Så Bertil sa att de fick vara på biografen, de körde ut föreställningen den stunden för de här arkitekterna och Bertil och de som skulle göra den här anläggningen. Så att själva principen och sånt fick de utveckla, men själva utseendet och typen på det då, det hade de. Så att han hade ett väldigt trevligt jobb, men han återvände hem till Tranås. Så att han, det har jag kanske berört förut, han var ju hemma 1955 i alla fall. Jag skulle tagit reda på när Bertil kom hem, men det kan jag återkomma till. Men så var det med detta. Och då 1986 så lär det ha varit så att det här säteriets flygelbyggnad skulle rivas. 1886. Och då byggdes den upp så småningom i Tranås. Jag tror inte att det gick på en gång, för att den var fullt intakt 1886 när Norman målade av den byggnaden intakt där ute. Den finns ju i Åbergs ägo. I Viktorstad Karls har den nu. Och det kan man se på bilden hur den såg ut. Och det är inte otänkbart att det kan vara den som flyttade till Tranås. Sen påbyggdes den 1923. Och sedan så har det väl ändrats lite i huset. Men då blir det stora huset ungefär som det ser ut idag. Och verkstadshuset mot gården, det är också den minns jag mycket väl som barn. Mm. Men redan när jag var barn på 1920, vi säger 2029 eller någonting, så var det tvåvåningshus, vill jag minnas. Den här bilden som vi haft, det var det envåningshus. Så att det var ju stora ombyggnader, för att det var ju lokaliteter, och han hade träavdelning också där det fanns frikt och grejer.
Det vet jag, för jag var med min pappa där när han körde igenom sina fogar där, planade de. Remmares far arbetade väl där nere, eller jobbade där nere också. De hade verkstad nere i tingshuset, men hade någon verkstad också här. Då gick de emellan med en vagn. Jo, det känner jag däremot inte till. Ja, men jag minns när de var i tingshuset. Mm. Och jag har alltid undrat på, tänk att de fick ha en verkstad i ett sånt hus. Det minns jag som barn. Man hade som vörna för det tingshuset. Det var nästan någon slags inrättning. Men jag var med Olle där ibland när han var hos sin pappa. Och han hade en kompanjon också då. De var två. Sante som vi kallade också. En snickare som var duktig också. Olle Svar var ju en väldigt duktig snickare. Och som sagt, han minns säkert den där tiden. Men det gick ju igenom så att man kom in på gatan från andra sidan. Sen ställa en kontroversiell fråga som det heter. Ja. Innan Bo, jag fortsätter här nu då. Mm. Annars kommer Bo också prata om den här saken. Ja. Idag står det ju i tidningarna om att päls och pälsbesättningar, vad heter det? Heter det besatser? Ökar kraftigt i hela Europa. Ja, gör det. Och i Trano står det att de är väldigt glada nu att pälsbrun har försvunnit. I tidningen idag. Vad säger du om detta? Ja, jag säger att det är kontroversiellt och jag yttrar mig inte. Det är nog det klokaste jag kan göra. Jag säger varken till eller ifrån, men allting har väl två sidor. Många sidor har tre, fyra eller åtta. Det där är liksom, jag skulle säga att jag talar om pälsbranschen fram till den tiden jag hade kontroll, eller rättare sagt vetskap. Naturligtvis inte kontroll. Jag kunde kontrollera saker och ting och ha rätt vetskap om det. Det har jag inte nu. Man hör rykten till och man hör rykten från. Och jag är inte så insatt så jag kan inte yttra mig om det. Utan jag arbetar på ett helt annat sätt. Och jag hade mina kollegor och andra arbetade på ett annat sätt. Så att jag är inte så säker på att vi störde varandra. Det är ju den 17 mars 1999 idag. Ja. Hur många är det som du vet om som jobbar med päls? Ja, det kan jag heller inte svara på. För att det är en sån viktig fråga, men jag kan ta reda på det. Men jobbar och jobbar, alltså det finns ju några stycken som säljer och köper in skinn. De är duktiga, men de har inte samma storleksordning på det som det var förr i världen. Sen det är några stycken körsnärer som man känner som är väldigt duktiga och har haft arbete och har arbete och har slagit sig fram. Utan att namnge någon, det skulle vara orättvist, men det finns kapacitet på körsnärsidan idag. Så skulle det bli en explosion av tillverkning av päls skulle öka i Tranås idag. Det skulle inte ta många år förrän vi skulle kunna försörja marknaden med hur mycket päls som helst. Jag tror du? Ja, jag tror det. Intressant. För att det var så förra gången, det gick väldigt snabbt när det gick uppåt att få igång det kom fram. Det finns mycket dold kunskap nämligen som man kan ta vara på. Men det är klart att inte från en dag till en annan. Men att det skulle kunna återupprättas yrket igen, det är närmast så jag menar, och kunna byggas upp igen. Det tror jag på.